Vi befinner oss i Storuman och jag kollar in en gammal Chevrolet här. Här kan vi se att den är ganska rostig. Men den ser rätt bra ut i övrigt. Rejäla fönster där på sidorna. Dubbeldörrar. Chevrolet 6,2 liters diesel. En riktig gammal dragare. Här kan vi se hela ekipaget från sidan. Den kommer med husvagn också. Chevrolet. Chevrolet delivers. Riktigt snygg. Nu ska vi kolla rosten. Här ser vi den typiska rosten nere vid dörrarna. Och efter sidorna. Nu har vi fixat lite plastikpudding och lite däck här. Och med husvagn, en gammal kabe. Så ser det ut för alla Chevrolet-fans och husvagnsägare. Tack för mig. Där borta ser jag en båt. Vi ska strax gå dit. Hej då.